För några minuter sedan så tog en fantastisk skidkarriär slut. Det var en ära, Britta, att ha dig i teamet under alla dessa år. Du är långlopp. Det du gjort för långlopp går inte att beskriva. Du kommer alltid finnas kvar. Det du gjort för teamet finns inte ord för det. Tack för allt. Det har varit en ära. 100 meter från mål nu. Vem är först av dem då? Smutna eller Britta? Jag tror Britta är först. Jag tror banne med Britta är först. Men Smutna har inte gett upp där. Orka hela vägen, Britta. Orka hela vägen. Hon är väl först, är hon inte där? Jajamän, Britta Johansson Ogren kommer vinna Marcialonga 2016. Vilken tjej! Hej Britta, och grattis till en fantastisk karriär. Jag vill tacka för att du inspirerade mig 2006. Jag kommer ihåg när jag satt i Kiruna och följde loppen som senare gjorde att du kvalade till OS och som du levererade där. Det var du som startade eran med de framgångsrika tjejer vi har idag. Så stort tack och lycka till vidare. Hej då! Meter. Hon är överlägsen och jag tror Yoshida utmanar båda de andra platserna. Men Britta Johansson Nogren höjer handen i luften. För fjärde gången i år vinner hon Ski Classics-tävling. Och hon ser faktiskt inte ens trött ut i det här läget. Hon har haft betydligt tuffare race. You know, when I was on my best and winning all those races, I was sometimes like, what is she thinking double pulling all those races when not even the guys are doing it? But Britta was thinking long term, and she was a role model for a whole generation of skiers and made long distance skiing to what it is now. And this is really inspirational and so amazing. So congratulations to your career. All the best for the future and thanks for all the fun. Finns där, styrkan har funnits där, viljan att vinna funnits där. Hon har haft bra skidor från sin serviceapparat. De har lyckats idag, de har gett henne bra stöd. Britta Johansson Nordgren har alldeles strax vunnit Vasaloppet. Linus Rapp heter kransmasen som nu får hänga kransen runt en överlycklig Britta Johansson Nordgren. Och det är så välförtjänt. Det är så fantastiskt härligt välförtjänt att... Hej Britta, jag må bara säga först och främst, gratulerar med en enorm karriär. Du har ju satt standarden på stakingen på damesidan från start. Och det är en par många träningsökter där jag har tänkt på att jag vill bli lika god som det. Det är ju lite trist att tänka på att du inte står på start nästa år, vill jag säga. Jag har ju kanske bara gått ett regn i Ski Classics där du inte har varit där. Så det blir ju lite rart, men det blir lite digg att det blir möjligheter för den andra att ta gul tröja. Because Britta Johansson Nordgren, the Swede, is the woman, the female, without parallel. Britta Johansson Nordgren, winner of the individual prologue in Livigno, and she will now double up for season 9. That's a fantastic victory for Britta Johansson Nordgren of the Lager 157 ski team. Hej Britta, Jörgen Brink här från ett snöigt Sollefteå. Jag vill passa på och gratulera till en fantastisk karriär och något som nyheterna ska lägga skidorna på hyllan. Du har ju varit en stor inspiratör och föregångare i skidsporten, framförallt att utveckla startningen i långloppen här. Jag vill även passa på och önska dig lycka till i vad som kommer i nästa skede av livet. Så stort lycka till och tack för alla fina minnen du har gett. Det, men det finns en tjej som är starkare, som har åkt taktiskt perfekt idag. Britta Johansson Nordgren. Ja, vilken säsongsinledning hon har haft efter det tunga fjolåret. Nu viker hon in mellan husen, in på gatorna i Niederdorf. Britta Johansson Nordgren mot seger. Mot seger nummer 22 i karriären och mot en fortsatt innehav av den gula ledarvästen. Armen i vädret, Britta Johansson Nordgren är vinnare. Britta har ju betytt enormt mycket för långloppsskidåkningen i stort, skulle jag säga. Oavsett herr eller dam, elit som motionär, då hon har varit väldigt banbrytande är väldigt mycket och tagit steg och tvingat andra att ta steg för att kunna hänga med. Minut nu. Det här kommer att gå vägen. Det kommer att gå. Det kommer att bli en seger i
igen nu för Britta Johansson Ågren. Hon vann en seger förra helgen och hon vinner igen. Hon vinner med 19,4 sekunder före Ida Dahl. Ja, men alltså hennes mentala styrka och alltså det sättet hon tränar och aldrig ger upp, bara kör, allt hänger på, gnäller ingenting. Ja, hon är helt otrolig så. Nej, jag har aldrig träffat någon som är. Hon är rå. Ja, för här kommer hon nu, den tidernas främsta långloppsåkare på väg mot sin 24:e seger i karriären. Det finns ingen dam, ingen herre som ens är i närheten av Britta Johansson Ågren, och nu vinner hon igen och på ett så enormt imponerande sätt. Hon har ju ändå uppnått en hel del. Hon har ju några gula tröjor under bältet kan man säga, och för att vinna en gul tröja så gör man mycket rätt i sin skidkarriär och liksom ser hur målmedveten hon är och fokuserad liksom, om man ska säga. Så det är liksom mycket sånt man har fått se och lära som har varit nyttigt, speciellt liksom första åren när man är inte alls lika rutinerad själv. Så det har ju varit till stor hjälp. Ja, Britta slutar. Det är ju någonting som egentligen inte kan hända, för det känns ju som att hon har varit med för alltid. Hon är, vi räknar med att hon ska vara med för alltid, men så är det ju. Livet går vidare, men när jag tänker på det så är det fyra grejer som jag tänker på, Britta. Så nummer ett är naturligtvis dina segrar. 25 eller 24, ja, vi vet inte riktigt när vi spelar in det här. Och vi tror att det är 6 gula. Alltså, magiskt. Resultaten, det är det första man tänker på. Det andra som man tänker på, Britta, det är att du faktiskt har förändrat långlopp. Du har drivit långlopp, stakningen, men inte bara på tjejsidan som folk tänker på. Du har faktiskt utmanat killarna också. När de andra höll på att fega ur i Reista, ja, då stakade du. Du har gjort, ja, det går inte att säga, liksom, du har förflyttat det. Det tredje som jag tänker på, det är ju liksom vad du har gjort för tjejerna. Du har drivit hela jämställdhetsfrågan, att tjejerna ska vara lika schysst som killarna. Det har varit en självklarhet för dig. Du har gjort ett jättestort jobb i det tysta. Alla tjejerna är skyldiga dig där. Och det sista som jag tänker på, det är det allra viktigaste, det är människan Britta. Att få jobba med dig, Britta, det har varit fantastiskt på det sättet att du är en förebild när det gäller att ta dig an utmaningar, även när du går emot, kanske framförallt då. Du tar dig an utmaningarna, du agerar konstruktivt, hittar lösningar, angriper saker ifrån ett sätt som inte kanske andra tänker på. Ja, men du gör det på ett fantastiskt sätt och det har varit superschysst och inspirerande att få jobba med dig. Tack för allt, Britta. Du är unik. Sprint höger. Britta Johansson Ågren kommer först in på upploppet. Kan välja, yes! Spår. Hon har, yes! Två. Hon har 3 meter faktiskt. Britta Johansson Ågren eller, yes, Astrid Öyrestin. Ska hon vinna sin allra sista tävling i karriären? Hon byter spår nu. Britta Johansson Ågren. Hon har, yes, ett övertag. Hon kommer att göra det. Hon kommer att avsluta karriären med en vinst. Seger nummer 25. Faktum, vilket hit! Så där slutar världens bästa långloppsåkare sin karriär. På toppen på alla sätt och vis. Hon vinner den gula tröjan och vinner dagens lopp. Hon har dominerat det här loppet. Oj, oj, oj. Ah, wow, det är så häftigt att sluta på det viset. Ja, hon ser faktiskt hållit på i 3,5 timmar, nästan spurtat, drivit på. Hon ser ut som hon skulle kunna åka flera år till, för hon ser så stark ut. Vilken långloppstjej som nu säger tack och adjö.